Hello. Hello. How are you? Bra. Helt okej. Okay. Lite magknip idag. Jag har ont här i revbenen. Ja. Oh, skitsamma. Så kan det vara. Äckligt. Så kan det vara. Men du, i den här videon, vad ska våra tittare få hänga med på då? Att jag ska sminka mamma. Nej, det var en annan video. Vad ska du göra i den här videon? Det vill de inte ens veta. Jo. Nej. Du ska få rensa hela din garderob. Du kollar på mig. Är du klar? Ska det bli roligt? Nej. Fast vet du vad? Du ska också få ta med dig en påse in med kläder. Och du ska verkligen vara hård nu, Chloe. Det här vill jag inte ha. Och allting som är för litet ska bort. Det kommer bli kul. Nej. Och det kommer bli jättefint i din garderob. Du kommer också hitta alla sina kläder. Kolla här, mamma. Jag kommer ta ut allting. Då ska man ju bara göra så här. Lägg i det. Ta nästa. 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 Lägg i det. Eller så bara knaka i det igen. Mm. Och innan hela den här videon börjar så vill jag att ni ska trycka en tummen upp och säga att jag är stjärnan i familjen. Ja, det är ju många som har frågat om inte du kan starta en YouTube-kanal, men jag har sagt att du är för liten. Fast det är jag ändå inte. Mamma får vänta. Nu ringer mormor. Jag svarar, okej? Okay? Okej. Okay. Hej. Hej. Är du hemma? Jag har ont i magen. Har du ont i magen? Ja. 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 Hur kommer det sig då? Jag har haft det 3 dagar nu, mormor. Jaha. Ja. Var någonstans i magen har du ont då? Vid revbenen. Vid revbenen? Magsäcken då? Men, ja. Mm. Men det var konstigt du. Kräks du då? Nej. Det hade ju mamma ringit och sagt det på en gång, fattar du väl? Det vet inte jag att hon hade gjort. Fast det hade hon ju gjort. Alltså, hon säger allting till dig. Om jag brutit armen när jag gjorde det en gång, så ringer hon dig direkt. Om hon får reda på någonting så ringer hon dig direkt. Mm. Ja. Det var bra. Ja. Eller inte? Nej, jag vet inte. Ni kanske inte ser mig nu, men jag får sitta här. Oj, ni ser mig verkligen inte mig. Jag får sitta långt ifrån. Jag får sitta här och rensa min fina garderob som jag bara knökar in massa kläder i. Jag är inte sånt där A-barn i garderoben dock, men jag är mer ordning och reda än vad Hailey har i sin fina garderob. Och jag vet inte vilken låda vi ska börja med, men jag tror vi börjar med tröjlådan, och den är här uppe, ni kanske inte ser det. Men den är här uppe, för här är byxlådan, så här uppe ska vi börja. Och den är ganska ganska tung. För jag ser jäkla mycket kläder. Så det är... Och är den. Jag får tappa den. Så får man inte se, eller jo, får man. Så, det här var min lilla fina klädlåda då. Och så tänker jag bara att vi... Hej då, mina fina kläder. Gör så här. Tänker jag. Och liksom, ni vet ju det. Allt som ligger här i. Har ju liksom ligget så här, varför jag knökar ner så mycket kläder. Så det är liksom... Är ju liksom fortfarande format liksom. Så det var lite knasigt, men... Ja. Och nu kommer jag lägga alla som jag inte vill ha i en hög. Alla som jag vill ha i en hög. Så den här tröjan ser ut så här. Och den kommer jag aldrig använda. Eller jag kanske kan sitta med lite här. Den ser ut så här. Och den kommer jag aldrig använda. Den luktar ju gott. Eller, den skulle lukta gott. Ja, men den får nog vi skicka. Eller slänga. Ingen aning. Vad vi ska göra med den. Och sen den här t-shirten. Vissa t-shirts här brukar jag liksom
så här, sova i. Men den här, den vill jag faktiskt ha kvar. För det finns ju en väldigt tjock tröja som är samma dag. Så den vill jag spara. Eller den så här kommer jag ju använda då. Så den lägger vi där. Ja, och den här tröjan vet jag inte riktigt. Den tror jag ska spara. För den är så här, så den är väldigt fin. Och jag tror den passar mig. För den är ju helt gamla. Och lägger den. Och sen den här Barbie-tröjan. Såklart att jag ska spara den. Liksom Barbie. Vem vill inte ha Barbie-t-shirt? Och ja, så den jag vill ska jag spara. Så lägger jag den i t-shirten. Och sen den här är ju fråga. Den vill jag nog inte spara. Det är så här volang här uppe. Jag gillar inte så mycket volang uppåt. Men ja, den lägger vi i slänghuggen. Och det här är ju då min tröja som jag hade på min uppvisning när det var jul. Gud, jag får inte lyfta. Den ser liksom ut så här. Med så här volang här. Och det är ju inte jul nu. Det är i sommar. Så jag det är frågan om jag ska lämna den här i jul. Och stå fram den sen i jul. Ja, men jag tror det blir så. Att jag lägger undan den och tar fram den när det är jul. För då kan jag göra om min låda. Så den lägger vi där. Ja, och den här då. Den är ju fin. Och väldigt tjock. Och det är Saras. Den är jättefin och glittrig och så. Men jag vet inte ifall jag kommer riktigt använda den. Så jättemycket. Men den är jättefin och så jätteskön och så. Men det är liksom, jag tror inte jag kommer använda den helt riktigt. Så den är ganska full för tjock. Så jag tror inte det. Och det här då, vad är det här för någon? Jag har liksom glömt av vilka kläder jag har för att jag har så här. Jag har fått något mer. Den här var fin och den tror jag kommer använda, så den sparar vi. Och det är ju snart sommar då, som sagt, så då kan man ju ha lite mer sommarkläder än sjukkläder. Den här var fin och det är så här, det är man jättegillad att ni kanske inte ser det. Det är väldigt, väldigt litet. Men den är ju väldigt skön. Och den, precis, kommer jag använda den. Och sen den här då. Det är typ som en tjock tröjaklänning. Men alltså, frågan är ju ifall jag kommer använda den. För jag behöver liksom inte lägga någonting i garderob som jag inte liksom kommer använda. Men det är ju bra att efter man har badat sätta på sig något, liksom. Den är ganska kall och så. Så den tror jag vill ha kvar. För det kan ju vara någon dag på sommaren att man kanske kan frysa lite och så. Och det är ju vår nu också, så det är liksom inte en sommar. Men man kan ju liksom vara förberedd sig innan den liksom kommer, sommaren. Och sen den här, och den är självklart att jag tänker spara. Det är den här med stjärnor som jag köpte på Gina Tricot på Kungahälla. Och det finns ju fler Gina Tricot som kanske har den här. Men i alla fall, den här tror jag kommer använda, för den här kommer jag använda. Så självklart ska jag spara den, för den är jättefin och jätteskön. You got the time. I like
closer now. I'd like to be as close to you as I can get. If I could stop the time, got the time. I like to stick around. I'll make some coffee. Let's take a walk down to the sea. Alltså det här, nej. Du kom här, du är i vägen nu. Kom nej. Alltså, okej, det här var ju en överenskommelse att du skulle städa din garderob. Jag tänker inte. Nej, du tänker inte det. Vad är det här för någonting? Det är slängkläder. Ja, men den här. Mm. Varför är den släng? Någon annan kanske vill ha den. Vill inte du ha den? Nej. Varför? Nej, jag vill. Okej. Nej, men så här är det. Nej, men Chloe. Det är ju jättefint svart linne. Men kolla här, man ser armhålorna. Det ser inte fräscht ut. Okej, jag litar på dig. Jag tänker att vill du inte ha det så ring dig till dig kvar i garderoben. Men du vet, garderoben ser ju hemskt ut, Chloe. Du kan inte... Vi har rätt mycket kvar att göra. Det ser inte hemskt ut. Vilken då? Översta? Nej, men sen har vi 1, 2, 3. Och där uppe. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Alltså kommentera gärna nedan hur ni brukar göra era garderober. För att det här är liksom... kaos. Du faktiskt nu så vi kan ta upp byxlådan. Alltså allt åker ju ut. Nej, 7 till 8 år. Prova dem. Du får gå dit, Chloe. De här passar inte heller. De här är pyttesmå. Nej, kolla, de passar visst. Jag knäcker mig ifrån. Nej men Chloe, de är jättesmå. Skit. Jag får se. Var lite lågmidja. Nej men du vet, du kommer inte kunna ha dem. De är för små. Och de här är också för små. Du får prova dem med. De här är också för små. Jag hatar dem också. Du hatar dem? Mm. Alltså snälla rara du. Vadå? Jag gillar kläder. De här då? För små? Ja, jag hatar dem också. Men man hatar inte kläder. Denna? Jag hatar. Nej, jag älskar den. Gillar du den? Mm. Jag tror du aldrig använt den. Nej, men det är för att den har varit väldigt stor. De här vet jag att det passar. It's up, mamma! Nej, men de är små, Chloe. Mamma kan bara ha en kjol över. Nej, man kan inte ha en kjol över. Mamma, skit. Jag har dem. De här är skänk. Så. De skulle du väl ha kvar, va? Juicy-byxorna. Juicy-shorts. Vad var det då? Hur du skänkar dem? Jag gillar inte mjukis. De är inte fina. Nej, då slänger vi dem i skänkhögen. Här är ett par såna här vanliga cykelbrallor. De är ju käcka. Eller är de för små? De är för små. 110. Pyttesmå. Och de här, inget att ha eller? Skinny jeans, gråa. De här måste jag ha. Ja, de är fina. De här? Nej. Eller vänta, får jag se dem? Svart, gråa. Nej. Nej. Alltså någonstans, ni får gärna kommentera ni som är typ i Chloes ålder. Du får vika, jag kan inte vika byxor. Nej. Men de här vill du ha kvar. Mm. De är ju superfina. Ja. Skinny jeans har ju gått och blivit super ute. De tror jag du kan ha, va? Jag ser vad det är för storlek. 128, men de såg stora ut. Jag har kvar dem. De gillar du aldrig, de byxorna. Och inte de här heller, tror jag. Jo, det är linnebyxorna, men jag har. Älskar linnebyxorna. Du älskar dem. Ja, vad bra. Vilken tur, jag tror aldrig du har använt dem.
Jo, de här. De är nice. Fast de är typ juliga. Nej, de är inte juliga. De är supercoola. De här tror jag är för små. Nej. Jo, 122. Det hade du för 4 år sedan. Ja, men vi köper nya. Du kan ju inte ha på dig för små kläder. Nej, de är för små, kan du visa. Jo, de är för små. Hårs. Hårs kan aldrig bli för små. Jo, det kan. Förutom jeans. Den här då? Den älskar jag. Ja, den är jättefin. Det kommer bli sån ordning här i nu, Chloe. De här kommer nog passa. Funkar det? Ja, de funkar. 122. Perfekt. Ändå lite shorts. Här, mamma. Ja. Jag lägger dem där. Tack. Och dessa då? Va? De gillar jag. Gillar du? För jag har typ aldrig använt dem. Jag kan göra det dessutom. Ja. Där. De här då? De älskar jag också. De är jättefina. Men det är ganska bra att göra en sån här checka. För då kan man också sen... De här är för stora. Ja, men de kommer du växa i, tänker jag. Men jag gillar inte dem. Okej. Okay. Du skänker dem. Här är ett par kostymbyxor. Jag älskar kostym. Ja, då har vi kvar dem. De här då? De känns som att de har gjort sitt, va? Mm, men jag älskar den här stora. Ja. Ska vi ha kvar dem då? Mm. Men jag kommer inte gå runt och så här. De här är köpcentrumet eller så. Det här är favosar. Med dem. Nej. För att det är de här är för små. Mm. För de är ju inte så jättesnygga på köpcentrumet. Nej. Det är likadana. Oh, vad är det för storlek på den här då? Det där måste den här är Hailes gamla. Ja. Och den här är den är lite för liten. Den är Lovis på. Ja, men Lovis är ju lika stor som dig nu. Fast nej. Kolla här då. De här var jättesmå, men jag tror att de passar. Jag kan testa. Ja, testa då. Men du har verkligen mycket jeansshorts, Chloe. Mm, jag älskar jeansshorts. Ja, det är fast jag hatar också jeansshorts. Jaha. Och du ska? Jag kan få. Vet jag gillar mer såhär mjuk. Och de här fina. Ja, de är jättefina. Jag älskar dem. De är så nice. Det är bara att när jag hade på mig dem så blev det liksom som att de blev liksom så att de blev liksom så. Att de åkte upp lite, va? De är ju lite korta. Men vi har kvar dem och så kanske vi kan se om vi kan köpa nya. Marcheri. Alltså kan du fatta att vi har liksom fyllt en hel påse? Nej, mamma. Oh, de där förstår jag gillar inte dem. Nej. De här då? Nej, de är fodrade. Gud vad skönt det här känns alltså. My god, det blir så. Nej, men leopardbyxorna måste vara kvar. De är ju för små. Leopardbyxorna ska vara kvar. Mm. Nej, mamma. Nej, okej. Okay. Du får gå och hämta en till påse. Okej, okay, nu har vi nästa låda som är... träningskläder, slash myskläder, slash lite allt möjligt ser jag här i. Ja, jag brukar bara knacka in lite saker här innan jag torkar vika. Det är just det som sker. Du får komma och sätta. Åh! Jul är över! Ja. Jag får inte julvibes nu! Det är sommarvibes! Men Chloe, du syns inte. Du får komma och sätta det här. Du syns. Du kan komma och sätta det här. Jag får inte min rumpa. Jag får inte min rumpa. Okej, prinsessan på arten. Här har vi en hästtröja. Den ska ju inte vara här. Den här. Det är min favorit. Och var ska tröjorna ligga då? Mm. Vet du vad? Jag går om inte du hjälper till. Då får du göra allt det här själv. Ja. Vi kanske ska försöka hålla lite ordning på det. Eller så har vi bara ridbyxorna här. Nej, för då luktar ju hela garderoben häst. Men det är det jag här, kan kolla. Gå till. Ett par till. Byxor. Vart har vi dem då? Vänta. Här är vi i alla fall en ljus i trea. Det är mys. Den kan vi ha här i. Undrar var de byxorna är någonstans. Mm, de är någonstans här i högen. I högen, tror du? Här var en strumpa, två strumpor. Mm. Jag måste se. Och här har vi en tröja. Här är vi i alla fall en Sverige-tröja. Ska du ha kvar den, eller? Ja, när det är Sverige som bara... Heja Sverige! Fotbollstrumpor. Heja Sverige! Här har vi ett par ljusbyxor. Ja. De är för små. De är inte för små. Alltså? De passar mig nu. Jaha. Okej, den här då? Jag har aldrig använt den. Nej, den är nog för liten också. Mm. Alltså, jag måste ha en ny sån här... Ja, men du har ju önskat dig i sätt. Mm. Hoppas att det kommer något sånt. Här var... Ni måste gratta mig 21 april. Här har vi en Mia Mår. Mia Mår.
Jag vill gå på den här, vad heter det? Den här, marscheri, det är en konsert vill jag gå på. Ja. De här är för små. KFF. Men jag ska ju gå i KFF. Ja, men då får du ha ett par som passar. En ljusetröja, väldigt bra att vi hittade den. Den var ju väldigt... Det är ju en vit ljusetröja som jag har fått en sån här vit prick på. Ja. Så jag åt så upp en sån här... Träningstopp. Oj, den kommer jag aldrig använda. Alltså... Nej, jag vill inte ha träningstoppar. Det känns som att man öppnar hela mina. Hogwarts Den tröja. Den jag, wow, kanske. Osäker. Osäker. Jag kommer nog använda den. Ja. Vi har den där ifall om att... IFK-tröja! Vad tror vi om den? Det var när jag var 6 år så gillade jag IFK. Och nu då? Ja, men lite. Vi har den på fotbollströjorna där. Men jag kommer aldrig använda den. Men alltså här är någonting, Chloe. Jo, IFK på den här. Oj, det är den här kan vi nog ge bort nu. Nej. Den här är för små. Jo, men de är för små. Lägg av. Kolla här, Chloe. Lägg av. Men Chloe, kolla på dem en gång. Jag ska hålla upp dem. Jag önskar dig nya. Vem är störst här? Jo, men på riktigt, Chloe. Det här är för liksom spädbarn. Det är för mina barn. Nej, du kan inte ha dem. Jo. Nej. Jag hade dem senast på söndag. Och nej. De passade perfekta. Nej. Glöm det. Jo. Här är badkort. Just det, jag vill göra det på ett skav hela tiden. Ja, jag har kvar dem. Ja. Det är om jag ska ha skav. Jag brukar få skav. Ja, men precis. Här, ett par Nike-byxor. Jag använder inte såna här byxor, mamma. Så du vet. Nej, vi skänker dem då. Men alltså, du vet ju när vi ska gå sen för gymnastik. Vad är det här? Eller det här är ju ljusetröjan. En ljuseklänning. Den är också lite julig. Ja, den är väldigt julig. Den ska jag inte ha kvar, den ska jag julig. Nej, men det är julig. Jaha. Det är ju nyår. Ja, men du Chloe, kolla här en gång. De passar ihop. Ja, fast den här är för liten. Du mamma, du tror det, men den är inte det. Du hittade den! Ja. Du letade efter den. Ja, men det är ju lätt att leta efter något när det är kaos i garderoben. Det är den tröjan som har fått sån här prick. Ja. Här var ett par leggings. Var har vi leggings någonstans? Där. Precis. Tänk vad mycket lättare det kommer vara för dig nu. Men vet du vad? I'm leaving now. Please help me. Ja, men kolla här. De här vet jag är för små. De vet jag också att de är för små. För de så här, åker upp så här. Så ser mina trådor. Det här är sånt du behöver ha till helgen. Mm. När du ska tävla. Mm. Men det får jag väl själv också. Ja. Här har du massa såna här. Och du får med dig extra reserv om något skulle gå sönder på uppvärmningen. Eller om någon saknar. Kolla här, vi har hittat alla dina ljusesätt förutom ett par byxor nu. Nej, vi har hittat allting. Alla byxor, alla tröjor. Men jag har ju en svart ljusig byxor också. Ja. De har inte hittat. Men de kommer att dyka upp här tror jag. Tror du det? Jag har ett par trosor. Nej, men de får du inte visa mamma. Du får inte visa trosorna. Nej. Ja, den här är ju liksom så här. Den kan du skänka bort nu. Fast det kan jag inte för den är helt sundig. Men alltså nej, vad ledsen jag blir nu Chloe. Om det enda är vi inte att dina finaste ljusebyxor är borta. Ja, men ligger nog säkert i tvätten. Ja, kanske. Mamma, kolla här. Ja. Vi kan skicka bort så som här. Jag älskar att stå i kön och dra bort de här. Det är ju det du inte ska göra. Men du vill säga, jag vill ha en sån här med det här mycket glitter. Och så här som har sån här färg liksom. Det är så lyser liksom. Ja, okej. Jag älskar det. Ja. Oh, de här måste du också ha på din defilering. Jag måste ha den på min defilering. Och den och den. Är det rent? Den sög upp dammet. Superbra. Nej. Byxor och tröjor. Och sen så har vi nu också träningskläder. Alltså... Min garderob. Det här kan vi inte fixa för det. Vi åktrampar. Men alltså här. Det är så jättefint. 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 Så nu är jag och Chloe klara. Men herregud. Klara hennes garderob. Och det blev faktiskt jättebra. Alltså vi har också, jag ska visa här. Bäddat, städat, gjort fint. Och liksom fräscht. Men det som var skönt med garderoben var ju att alltså det är ändå väldigt bra ordning. Och det blev alltså totalt 3 säckar med kläder som vi ska skänka. Kolla här. Det är liksom helt galet. Hur fick det här ens plats i hennes garderob? Det undrar jag.
Men det här var ju liksom som en video. Nej men gud, tranorna. De är jättenära Chloe. De är liksom precis på åken här. Tänk om Rut skulle nacka en av dem. Nej, det skulle hon aldrig göra. Det är så jäkla mysigt med de här tranorna. För de kommer ju liksom, Chloe, du är ingen trana. De kommer ju liksom tillbaka år efter år efter år. Vilket är magiskt. Och Alina vill ha mat. Nej, hon får vänta lite. Klockan är bara 10:30. Men kommentera gärna om ni brukar städa er garderob. Vem brukar städa er garderob? Och när var sist gång ni rensade garderoben? Och tips är ju att faktiskt skänka kläder till människor som verkligen, verkligen behöver det. Och att man liksom kan återbruka och även köpa liksom second hand. Och vi har ju liksom, Hailey har ju ärvt, eller Chloe har ärvt jättemycket från Hailey. Vilket har varit liksom guld. Gud vad de skrik. Men kommentera nedan och glöm heller inte nu att tumma upp videon. Så att Chloe kan bli den som får mest tummar upp i den här familjen. Hon vill gärna det. Och så får vi se, jag tror inte hon kommer få starta en YouTube-kanal riktigt än. Hailey har en YouTube-kanal, Hailey Reinhold. Men Hailey hade det nu när hon var jätteliten. Ja, men jag tror vi väntar lite ändå. Du får hänga på våran kanal så länge. Ja, det är lite tråkigt. Men tusen tack för att ni har tittat. Glöm inte tumma upp och glöm inte prenumerera. Så ses vi snart igen. Puss på er. Hej då!